Hej, jag heter Pega. Hej, jag heter Natasha och vi är initiativtagare av Kompis Sverige. Kompis Sverige är en mötesplats för etablerade och nya svenskar. Och vi är lite som en kompisförmedling. Vi matchar ihop personer som vill träffas. Vi startade Kompis Sverige i maj 2013 på ideell basis och har idag 3 kommunsamarbeten. Botkyrka, Tyresö och Värmdö kommun. De har gjort det möjligt för oss att matcha 250 par, det vill säga över 500 personer har fått en kompis genom oss. Kompisarna hittar vi på olika sätt. Nya svenskar hittar vi på SFI-skolor ute i de kommuner där vi har samarbeten. Och etablerade svenskar hittar oss genom annonser på internet och sociala medier. Men för att beskriva hur Kompis Sverige-programmet, om man får säga så, fungerar. Så först då så blir man intervjuad. Vi kartlägger, vem är du? Sen så matchar vi ihop dig med en kompis. Och vi matchar kvinnor med kvinnor och män med män. Gärna familjer med familjer, om det går att få till. Och vi brukar titta på lite olika saker i matchningsprocessen. Intressen, familjesituation eller yrkesbakgrund brukar vara sånt som ger särskilt lyckade matchningar. När vi tror att vi har en bra matchning, då ringer vi de kompisarna och berättar om dem för varandra. Om det känns bra för båda så får man komma till oss för en första matchning. På matchningen så lär man känna varandra i ungefär 30 minuter till 40 minuter. Och vill man sitta kvar längre så går det också bra. Förutom själva kompismatchningen så erbjuder vi också sociala aktiviteter. Och det betyder att en gång i veckan ungefär så organiserar vi roliga saker tillsammans. Vi brukar gå på bio, opera, teater, fotbollsmatcher, åka ut på marknader. Syftet med de här aktiviteterna de är att öppna upp Stockholm i omnejd och dra ut Cityborg till förorten och dra in förortsbor till City. Och våra sociala aktiviteter de möjliggörs av våra 10 frivilligledare. Frivilligledare är en person som har ett annat dagjobb men som är mycket väl insatt i verksamheten och som leder våra sociala aktiviteter och hjälper oss på andra sätt i verksamheten. Och vi har ingen budget för våra sociala aktiviteter, så det här fungerar tack vare alla de samarbetspartners, företag och organisationer som idag stöttar oss på Kompis Sverige. De förändringar vi ser hos de nya svenskarna är att man får en kompis som man får prata svenska med. När vi är ute och rekryterar så berättar de nya svenskarna att man inte har någon att prata svenska med efter SFI. Vi har förstått att man genom sin kompis också snabbare lär sig svenska. Vi skapar möten mellan människor som kanske annars inte hade träffat varandra. Och träffar man inte varandra så är det också väldigt lätt att tro saker om varandra. Och det är där man kan komma och förändra varandras liv. Och desto fler kommunsamarbeten vi får till, desto fler kompisar kan vi matcha. Så kommuner är verkligen möjliggörare för oss. Och det är genom kommuner som vi kan nå ut till ännu fler personer. Vårt mål är att finnas i alla kommuner där det finns ett beslut om flyktingmottagande. Vi vill med Kompis Sverige förändra samhället. Det var därför vi startade i maj förra året, helt ideellt. Särskilt nu i Sverige när vi ser väldigt tråkiga vindar, drar över landet politiskt. Så vi tror verkligen på möten och desto fler kompisar vi matchar ihop, desto fler kommunsamarbeten vi får, det möjliggör att vi ska nå ut till fler. Så tror vi också att vi kommer förändra samhället till ett mer inkluderande samhälle där man inte pratar om vi och dem utan vi för att man faktiskt träffas. Om ni vill veta mer om oss så kan ni gå in på vår hemsida www.kompisverige.se eller besöka vår Facebook-sida Kompis Sverige.